Hej och välkomna. Idag så kommer vi här på RISE att lyssna på en tvådelad föreläsning med dig, Jonas Linderoth. Du är professor i pedagogik och du har ägnat ganska mycket tankekraft kring just kopplingen mellan pedagogisk teoribildning och pedagogikens praktik. Och hur det här hänger samman och vad den här kopplingen får för konsekvenser framöver. Och du ska prata om det i en tvådelad föreläsning här under förmiddagen. Så utan att dra på för långt så är scenen din. Varsågod. Tack så jättemycket för det, Carl, och välkomna allihopa till, som Carl påpekade, den här tvådelade föreläsningen med titeln Pedagogisk debatt, teorier och undervisning. Och bakgrunden till den här framställningen är att teorier om kunskap och lärande har en ganska framträdande roll i det svenska utbildningsväsendet. Dels då i den pedagogiska debatt där olika typer av aktörer använder begrepp som kunskapsrelativism, konstruktivism etc. på ledar- och debattsidor. Och vi kommer att titta lite närmare på en del av de begrepp som förekommer i den här pedagogiska debatten och gå bakom dem. Vi har haft den här debatten i Sverige några år och jag har delvis deltagit i den, så jag känner att det finns ansvar för att följa upp den. Jag strävar dock inte här efter att göra en inlaga i den här debatten, utan snarare ge er lyssnare ett slags metaperspektiv så att ni får verktyg att kritiskt närma er den här diskussionen utifrån. Den andra delen, den handlar mer om detta att forskning om just teorier och lärande har visat sig vara ett väldigt centralt innehåll i svensk pedagogik, inte minst på lärarutbildningar där lärarstudenter förväntas då kunna omsätta olika teorier om lärande i praktiken. En forskningsstudie på Södertörn av Maria Wollratz Söderberg visade bland annat att studenter använder sådana här teorier i sin egen självuppfattning. Hon stod vid en student kunde så att säga, jag är sociokulturell, att man knyter det väldigt hårt till sin identitet. Och i den här föreläsningen ska vi närma oss den här tankefiguren att undervisning är och bör vara teoridriven, det vill säga att undervisning ska ha en struktur, att olika teorier omsätts i praktiken. Jag kommer faktiskt att ifrågasätta en sådan ordning och erbjuda ett alternativt fundament för att bedriva undervisning. Min framställning av lärandeteorier hämtas från kapitel 2 i Handbook of Educational Psychology, ett kapitel som heter Cognition and Learning. Och i det här kapitlet då så tecknar man ett landskap där olika teorier om lärande återfinns, och man pratar om framförallt tre olika teorifamiljer. Det här kapitlet är så pass ålderstiget så att det är från 96, och orsaken till att jag använder det är att jag vill illustrera hur det har skett en del glidningar i den här begreppsapparaten, att det har förändrats under de senaste 20 åren. Min målsättning är dock inte att gå igenom alla de här teorierna, utan det är att rikta er uppmärksamhet mot hur teorier fungerar när vi tänker oss att vi ska bygga, designa, genomföra och utvärdera undervisning. Så låt oss ge oss i kast med del 1. Är man intresserad av utbildning och utbildningsfrågor så har man sannolikt mött den svenska pedagogiska debatten. Det är en högljudd debatt som jag bedömer har väldigt, väldigt låsta positioner. Det är också en debatt med en ganska hög grad av brist på förståelse för varandras olika positioner. Om man vill använda Jonathan Haidt, den amerikanske socialpsykologens så att säga, resonemang om att vi människor har en slags tendens att dela in varandra i goda och onda, så kommer man ganska snart att kunna applicera den på hur skoldebatten förs. Det går även att beskriva den här debatten, skulle jag säga, som att den saknar det som kallas generositetsprincipen, det vill säga den idé om att vi ska gå till vägs ände för att förstå den andra partens argument. Istället blir de olika positionerna, som jag ser det, närmast karikatyrer. Det får mig att tänka på
superhjälteberättelser där olika superhjältar och superskurkar delar in sig i olika typer av lag. Och i den svenska så att säga debatten har vi då ett konservativt lag som av sina motståndare ibland kallas för katederkramarna. Det här laget anser då i sin karikerade form att den enda vägen till god kunskap om pedagogik och skola är genom experimentella studier. Det finns en vurm för ordning och reda, ett fokus på kognitions- och hjärnforskning och någon slags mer eller mindre otydlig koppling tillbaka till Skinner och behaviorismen. Istället för att referera till enskilda röster i diskussionen så ser motståndarna till det här laget per se dem som ett konservativt högerpolitiskt projekt, vilket i en svensk kontext innebär att man målar upp det här som ett försvar mot friskolesystemet. Det vill säga det sker en kraftfull politisering av den pedagogiska diskussionen. På andra sidan har vi det progressiva laget som då i sin karikerade form skulle stå för friare, mer kreativa arbetsformer med högre grad av elevautonomi. Och här har vi en brokig skara förkämpar som buntas ihop. Allt från 68 vänster till förskoledidaktiker till techföretag till olika offentliga tjänstepersoner såsom skolmyndigheter och mittskrå och universitetsanställda. Och återigen, istället för att referera till enskilda röster i debatten så ser motståndarna dessa personer som en slags tyst kollektiv vilket opererar inifrån olika institutioner. Och eftersom bilden av de här båda teamen är så etablerad så blir det väldigt hög insats för den som ger sig in i den här debatten. Alltså enskilda sakargument försvinner väldigt lätt när åsikter tänks som att de kommer i paket. Vi ska nu närma oss denna debatt på ett förhoppningsvis något annorlunda sätt. Jag har valt att aktualisera tre begrepp som förekommer i den här debatten. Relativism, konstruktivism och postmodernism. Ni ser här några exempel på hur de här begreppen förekommer i debatten. Och det här då med att vara relativist eller att vara konstruktivist är då så att säga positioner som vi tillskriver olika individer i debatten och sen så innebär det liksom att man ser det som att man positioneras på ett specifikt sätt. Jag tänkte vi skulle börja med att titta lite närmare på vad det faktiskt innebär de här positionerna, vad de står för rent teoretiskt och om det finns anledning att försöka vara lite mer specifik när vi tänker, talar och diskuterar kring de här sakerna. För jag är det väldigt, väldigt enkelt. Vad är då relativism? Ja, relativism står ju då mot positionen absolutism. Och det handlar om huruvida något när vi byter observationspunkt fortsätter att vara något eller om något kommer att variera. Absolutism är då naturligtvis positionen att något alltid är något oavsett min observationspunkt. Medans relativism är idén att något varierar utifrån den observationspunkt jag intar. Vi ska också notera att med observationspunkt kan vi mena ganska olika saker. Något kan vara relativt avseende olika företeelser. Till exempel kan något variera med individens identitet. Men vi kan också prata om att saker är relativt en viss historisk epok. Det kan vara relativt en specifik kultur. Och det kan också vara relativt saker som social situation. Den som till exempel har upplevt Paris som semesterort som ett par kommer kanske att erfara att om man några år senare återvänder som barnfamilj så är denna upplevelse ganska annorlunda. Något varierar alltså med social situation. Något kan också variera med den begreppsapparat eller diskurs som vi applicerar. Om vi intar ett ekonomiskt perspektiv eller ett hållbarhetsperspektiv kommer något att konstitueras som olika saker. Så en första poäng när vi pratar om relativism det är att vi måste ha klart för oss att relativism är inte bara en position som handlar om att olika individer ser på saker på olika sätt utan något varierar utifrån olika företeelser. Det andra när vi pratar om relativism, ja det handlar ju då om att detta något kan vara något ganska, det kan vara så att säga olika saker. Vad är det vi pratar om? Pratar vi om smak? Pratar vi om moral?
Pratar vi om världen eller själva varandet, vår existens? Pratar vi om kunskap? När det gäller smak och estetik, ja, då är det inte så svårt att inta en relativistisk position. Jag tror att den som försöker svara objektivt på frågan huruvida det är okej att lägga ananas på pizza kommer att få ganska stora problem. Där är det ganska lätt för oss att förstå att smak är relativt beroende av individen. Samtidigt är det ju så att säga, det är väl en sak att äta en Hawaii-pizza en sen kväll i Gävle och något annat då att göra det på sin Japansemester. Så frågan är Hawaii-pizza gott i Japan? Är inte helt irrelevant i sammanhanget. Det andra vi kan applicera relativism på är då moralfilosofi. Är rätt och fel relativt? Är krig rätt? Är det alltid fel? Beror det på historisk epok? Beror det på sammanhang och så vidare? När det gäller estetik och moralfilosofi är det ju inte det som avses när vi så att säga, tittar på relativism i skoldebatten. Utan det som avses vara relativt då, det är det som kallas för ontologi och epistemologi. Nämligen två filosofiska fält kan man säga. Ontologi, det är den gren inom filosofin som intresserar sig för varandet, för existensen. Inom ontologin som filosofisk position så ställer man frågor som: vad finns? Finns svarta hål? Kan vi säga att enhörningar finns? Finns tankar? Vilka kategorier tillhör olika saker? Finns det en oberoende objektiv existens? Eller är det så att världen konstitueras av oss människor som subjekt när vi så att säga interagerar? Har vi ett medvetande, en själ? Styrs den i så fall av fysiska lagar? Är vårt medvetande bara ett så kallat epifenomen? Är det bara en biprodukt av fysiska processer? Så vi har då ett fält som aktualiseras i skoldebatten och det är då den ontologiska relativismen eller absolutismen. Och det är min poäng mot att ta upp detta, det är att säga att det är något annat än att prata om epistemologi, nämligen frågan om kunskapers natur. Epistemologin, det är det område inom filosofin som sysslar med frågor om kunskapens natur, grund, ursprung och begränsningar. Här ställer man frågor som: vad skiljer kunskap från enskilda övertygelser? Vad kan vi med någon slags säkerhet veta? Hur kan vi veta att vi har kunskap? Vad kan vi så att säga få reda på genom logisk slutledningsförmåga? Och vad kan vi få reda på genom empiri och sinnesintryck? Grundfrågan är alltså hur jag kan nå säker kunskap. Är kunskaper relativa, någon slags observationspunkt, eller är de absoluta? Måste kunskaper vara sanna för att vara kunskaper? I så fall, hur ska jag då kunna skilja idag mellan om jag har vanföreställningar eller kunskaper eftersom de historiskt sett kan komma att kringkastas? Men bara genom att skilja på ontologi och epistemologi så framträder den här bilden när vi pratar om relativism. Nämligen att du kan inta positionen att världens existens är fullkomligt absolut och oberoende. Det är ingenting jag konstituerar. Världens existens är beroende relativ. Jag genom mina handlingar påverkar världen. Det kanske till och med är så att jag inte har en solipistisk position. Det enda som existerar är min egen livsvärld, mina sinnesintryck, alltså idealistisk position. Men det är något annat då att säga att kunskap om världen måste vara oberoende absolut eller att kunskap är relativ. Du kan alltså utan några problem säga att världens existens är oberoende och absolut, men att kunskap om denna världen är beroende olika företeelser såsom historisk epok. Det är också något annat att säga att kunskap är relativ och alla kunskaper har samma giltighet. Det vill säga att det finns inget som kan vara mer sant eller mindre sant. Det är något annat mot att säga att alla kunskaper har inte samma giltighet. Och för att återknyta till skoldebatten. Ett problem när man inte tillämpar generositetsprincipen är att man gör varandra till vad jag skulle säga ontologiska och epistemologiska idioter. Man förutsätter att den andra personen på andra sidan har den mest så att säga problematiska eller så att säga komplicerade idén. Nämligen att man då på något sätt skulle säga att alla kunskaper inte har samma giltighet och att världens existens är fullkomligt relativ.
Och det behöver inte vara så. Tittar man på personer som jobbar med de här filosofiska skolorna så är det väldigt sällan man möter den här typen av extrempositioner. Jag har faktiskt aldrig någonsin mött någon. Det är en ganska rimlig position att inta detta. Men den här bilden räcker inte. Jag skulle vilja skicka in ytterligare en spelare på isen. Jag tror att några av er sitter just nu och funderar på vad menar han med att världen kan vara relativ? Vad menar han? Det är något som skaver. Ja, låt mig skicka in Karl Popper här. Karl Popper, vetenskapsteoretiken, la fram på ett ganska enkelt och samtidigt komplicerat sätt en idé om att förstå världen som tredelad när vi tittar på den. Han sa så här i ett berömt tal. Det finns först en värld som består av fysiska kroppar, av stenar och stjärnor, av växter och djur, men också strålning och andra former av fysisk energi. Jag kommer att kalla denna värld för värld 1. För det andra finns det en mentalpsykologisk värld, en värld som består av känslor, smärta, njutning, av våra tankar och beslut, våra uppfattningar och våra observationer. Med andra ord, hela den världen av mentala och subjektiva erfarenheter. Jag kommer att kalla den för värld 2. Men mitt huvudargument här idag, fortsatte Popper under det här berömda talet, är försvaret av den verklighet som jag kallar värld 3. Med värld 3 avses världen av de produkter som det mänskliga medvetandet har framställt, såsom språk, berättelser och historier, religiösa myter, vetenskapliga antaganden och teorier och matematiska konstruktioner. Sånger, symfonier, målningar och skulpturer, men också flygplan och flygplatser och andra saker som emanerar ur ingenjörskonsten. Om vi då går tillbaka till ontologi så kan vi säga då att med Poppers struktur, så när vi pratar om världen och varandets natur så kan det vara relevant att skilja på om vi pratar om den fysiska världen, den mentala världen eller den kulturella världen. Och plötsligt får vi ett annat sätt att tänka på vad vi avser när vi avser att världen är relativ och konstitueras av oss människor. Det beror på om vi pratar om värld 1 eller om vi pratar om värld 3 i de här sammanhangen. Det här är dock inte en helt okomplicerad och enkel tudelning och den har sina brister. Och Popper diskuterar också en rad interaktioner mellan de här världarna. För att ta ett exempel på hur det här kan vara liksom, inte helt rättframt kan vi ta hundar. Hör hundar till värld 1 eller hör de till värld 3? När jag går till veterinären är jag väldigt tacksam att min hund betraktas som ett naturvetenskapligt objekt. För olika kennelklubbar är naturligtvis hunden och den, så att säga, de föreskrifter man har i hur hundens egenskaper ska avlas fram är naturligtvis i någon mening sociokulturella val som görs. Så hunden ligger mellan värld 1 och 3. Men för att gå tillbaka till den här bilden då, så ser vi att förutom att vi har ett spektrum av ontologiska och epistemologiska positioner så måste vi också förhålla oss till att vi har att göra med lite olika typer av fenomen som vi kanske vill studera vetenskapligt. Innan vi går vidare så skulle jag vilja säga någonting om det Popper kallar värld 2, eller jag skulle vilja säga någonting om medvetandets ontologi, det som ibland kallas för medvetandefilosofi. Och det enda jag vill så att säga, påpeka där som är intressant för den fortsatta framställningen det är att när det gäller förståendet av hur medvetandet är konstituerat så finns det en rad olika typer av teoretiska förklaringsmodeller och perspektiv. Två av de större kan man säga som delvis står mot varandra är huruvida vi applicera något som kallas för representational theory of mind, RTM, eller om vi har en embodied system eller ekologisk teori. Den första av de här, där är idén kan man säga att i perception så är det så att du lägger till någonting, du får informationsbitar från omgivningen och dessa tolkar du genom din tidigare lagrade erfarenhet.
Kunskapsbildning blir då en process där du tar ny information och tillfogar och på så vis förändrar det inre mentala bygge du har. Den teorin som står mot detta är då en systemteori där informationen i omgivningen är så pass rik att vad vi i första hand gör när vi möter den är att göra urskiljningsprocesser. Emellan den första teorin med en datoranalogi skulle kunna säga så här var att vad som händer är att du får fler filer på din hårddisk, du lagrar mer i ditt minne och dina filer blir större och utökas. Skulle den andra teorin säga att lärande handlar snarare om en total systemuppgradering eller en uppgradering av din hårdvara till och med. Alltså, det är inte så att du får mer grejer i din maskin, du blir en ny maskin som vet bättre. Vi behöver inte diskutera rimligheten i de här båda teorierna. Vi behöver bara påpeka just nu att det finns, de existerar, de är samtida. Och det finns en rad andra hybrider och variationer av den här typen av teoretiska perspektiv. Så, om vi går tillbaka hit då, så ser vi att ett andra ord som är extremt vanligt förekommande i skoldebatten är begreppet konstruktivism. Och det används väldigt frekvent. Det är bara det att en sak som ofta försvinner i den här debatten, det är att det finns faktiskt minst 4 olika teoritraditioner som använder sammansättningen av construct och ism. Och jag tänkte vi skulle ta tjuren vid hornen och försöka jämföra dem med varandra och titta lite på dem. Den första traditionen, den som jag skulle säga kort och gott, kallas för konstruktivism. Det är ett tankegods som emanerar från Jean Piaget. Ibland har man kommit att prata om den här traditionen som kognitiv konstruktivism. Och när man kopplar in den här figuren, Ernst von Glaserfeld, så pratar man ibland om radikal konstruktivism. Idén är precis den jag nyligen gick igenom, alltså i RTM-idén, nämligen att kunskapsbildning sker genom att vi aktivt tar informationen från vår omvärld och sammanfogar den med vår förförståelse. Vi konstruerar en slags mentala strukturer som kallas ibland för mentala scheman, ibland för mentala representationer och så vidare. Så att det här är en RTM-teori. Von Glaserfeld då sa så här: knowledge is never acquired passively because novelty cannot be handled except through assimilation to a cognitive structure the experienced subject already has. Det finns alltså ett tydligt fokus på den lärandes egen aktivitet och vikten av att den lärande så att säga själv är utforskande, inte passiv. Och att det handlar om att knyta det nya till det gamla. Därför säger von Glaserfeld när han gör pedagogiska konsekvenser av den här teorin. Säger han så här: this is indeed the reason why constructivist teachers of science and mathematics have been promoting group learning. A practice that lets 2 or 3 students discuss approaches to a given problem with little or no interference from the teacher. Om vi ska göra en bild av det här så kan man säga att det första man bör ta med sig är att detta är en position som hamnar i det vi kallar kartesiansk dualism. Det vill säga att den delar upp kroppen och själen i 2 olika enheter. Konstruktion är här en metafor. Vi alltså pratar om konstruktion metaforiskt i den här traditionen. Och det hör hemma i representational theory of mind. Alltså samma typ av teorifamilj som använder begrepp som arbetsminne och informationsprocesser. Notera då att det är därför ganska konstigt ibland i debatten att man hör röster som säger att vi ska byta ut konstruktivism mot modern kognitionsvetenskap. Detta är samma teorifamilj skulle jag våga påstå. Det är som att byta äpplen mot äpplen va, om man så att säga med konstruktivism avser den piagetanska traditionen. Nästa teorifamilj kallas konstruktionism och är, vad ska man säga, en uppföljare, del 2 av konstruktivismen, för den emanerar ur lärjungar från Piaget då, personer som Seymour Papert och Edith Ackermann. Och vi befinner oss nu på Massachusetts Institute of Technology där dessa båda personer var verksamma och framförallt Papert började så att säga jobba med idéer om hur ny teknologi kunde användas i undervisningssammanhang.
Papert säger själv ungefär så här när han ska definiera konstruktionismen, så säger han: constructionism, the N-word as opposed to the V-word, shares constructivism's view of learning as building knowledge structures through progressive internalization of actions. It then adds the idea that this happens especially ferociously in a context where the learner is consciously engaged in constructing a public entity, whether it is a sandcastle on the beach or a theory of the universe. Så den struktur vi har här är att vi tar konstruktivismens medvetande teori om att det sker en slags konstruktion, att vi har den här tudelningen av så att säga kropp och medvetande, men att denna förstärks av en yttre konstruktion, så att det, vi landar i en slags pedagogiskt argument här. Vi tillför att inre konstruktion förstärks av yttre konstruktion, och det här var då bland annat idéer som låg bakom Seymour Papert's aktiva arbete med företaget Lego, att man skulle då bygga körbara robotar och Lego-robotar, och att den aktiviteten skulle då ha kraftfulla transfereffekter. Det vill säga när du lär dig programmera eller när du lär dig så att säga bygga körbara artefakter, så lär du dig inte bara detta utan du lär dig specifika sätt att tänka, det vi senare då eller kallar det för computational thinking eller datalogiskt tänkande, så att man antydde ganska kraftfulla transfereffekter. Så det finns en väldigt tydlig koppling mellan den här grenen av så att säga den här konstruktivismidén och kopplingen till informationsteknologi. Det handlar om att lära sig att lära. Papert framförde många argument om att vikten av att det är väldigt viktigt att i första hand att vi lär oss att lära. Det är inte så viktigt att vi så att säga lär oss fakta, utan vi ska själva få de här kompetenserna. Och det finns här ett väldigt tydligt normativt fokus på vikten av förändrad undervisning. Det finns alltså en inbyggd kritik av existerande pedagogiska former och och så att säga ett framförande av så att säga alternativa former, så att det finns liksom en inbyggd opposition mot instruktion i det här perspektivet. Det tredje perspektivet som använder den här typen av begreppsapparat, ja, det är social konstruktionism. Och nu har vi helt lämnat medvetande filosofins domän och befinner oss i kunskapssociologi. Någon kanske skulle säga att det här är en epistemologisk position. Jag tror inte de herrarna som så att säga lanserade det här begreppet skulle hålla med. De kallade sig kunskapssociologer. Men i varje fall så var det Peter Böger, religionssociolog, och Thomas Lockman, sociolog med mer inriktning mot vetenskapsteori, som 66 skrev boken The Social Construction of Reality. Och man kan säga att huvudargumentet, det är i princip samma som om vi pratar om Poppers värld 3. Idén är att saker som pengar, konst, lagar, våra mänskliga ritualer, allt detta är skapat av människor. Vår sociokulturella värld är alltså inte naturgiven, och därför behöver den inte vara på det sättet som den är. Begrepp då som vi använder, språk som vi använder i vår sociala värld, blir ibland självklara. De institutionaliseras, vi kopplar olika former av ritualer, lagar och förordningar till dem, och därför styr de våra liv, de gör något i våra liv. Sedvänjer som att gifta sig är inte bara en så att säga sedvänja, det handlar inte bara om mord. Det kan få långtgående juridiska konsekvenser som på sikt kan påverka dig och din partner materiellt. Det vill säga, de begrepp vi använder förtingligas och styr vår värld. Men det ska noteras då att Peter Böger var väldigt tydlig med att den här teorin, det betyder inte att alla kunskaper är lika valida. Alltså, han säger inte att bara för att, så att säga, värld 3 är en konstruktion av oss människor, inklusive då vetenskapliga teorier, kunskaper etc., så betyder inte det att alla kunskaper har samma giltighet. Han sa det i en intervju bara ett par år innan han gick bort. Så vad vi har här är alltså en ganska rättfram idé om att vår sociokulturella omgivning är konstruerad. Och konstruktion är då inte en metafor.
Det är inte en metafor här. Det handlar om att vi faktiskt bygger de här sakerna. Vi skapar, designar, gör och utvecklar det här. Vi är i kunskapssociologi, vi är inte i medvetandefilosofi, och teorin i sitt ursprung har inget som helst fokus på undervisning. Det är något som så att säga man har tagit och använt den här teorin, men teorin när den läggs fram handlar inte alls om lämpliga eller icke lämpliga sätt att undervisa. Den fjärde och sista traditionen som använder sammansättningen construct och ism. Ja, den här kanske får er att stussa till lite när ni ser de här båda herrarna på den här bilden. Socialkonstruktivism är nämligen ett begrepp som är mer sentida och har börjat användas om den tanketradition som finns från Vygotsky och delvis från Dewey. Man kan säga att det är en slags paraplyterm för den blandning av kulturpsykologi, pragmatism och situerat lärande som vi i Sverige ofta helt enkelt benämner som sociokulturell teori. Och jag kan faktiskt inte svara på varför det har blivit på det här viset. Jag tycker mig se en tendens att det verkar som att av någon anledning så vill man få in den medvetande filosofiska konstruktivismen ihop med Dewey och Vygotsky. Kanske för att dessa teorier inte erbjuder en tydlig medvetande filosofi. Kanske för att man vill ha alla superhjältar i samma lag. För mig är det i alla fall väldigt konstigt. Och det är konstigt att som jag är utbildad i så att säga, 96 års version av Handbook of Educational Psychology. Där det här är väldigt olika saker. Och där man då använder situative pragmatist socio-historic view för att beskriva det vi i Sverige har kommit att kalla sociokulturell teori. Och jag gillar den här något knöliga benämningen för att den visar fortfarande hur, denna, hur vi har att göra med ganska skilda tanketraditioner. Alltså jag skulle påstå att det går inte riktigt att klumpa ihop det här så enkelt och se det här som en slags koherent teori. Och jag tycker det är oerhört problematiskt att det här kallas för socialkonstruktivism. Men jag kan ändå ge er en liten framställning av en nisch av det här, nämligen Vygotskys kulturpsykologi. Och Vygotskys kulturpsykologi, där kan man säga att grunden är då, alltså det här bygger ju liksom på behaviorismen där man såg att människan, eller rättare sagt man såg att djuren då, hos djuren så fanns det liksom en koppling mellan stimuli och respons i en associativ bana. Så att genom ett visst stimuli kunde vi lägga om banan till responsen och skapa beteendemodifikationer hos djuren. Vygotskys grundpåstående är att så fungerar det inte hos människan, utan hos människan går kopplingen mellan stimuli och respons genom något han kallar för en medierande process. Alltså det sker en mediering. Och den här medieringen den sker genom att vi använder olika begrepp, olika verktyg, olika intellektuella teorier. Och Vygotskys poäng är att de här begreppen, verktygen, de intellektuella teorierna, de fanns före oss. De är nedlagda i kulturen. De finns före oss och vi approprierar dem, vi internaliserar dem, men de fanns där före oss. Så den bild som avtecknas är ungefär den här, det vill säga att vi tänker med begrepp. Och de här begreppen är sociohistoriska skapelser. Därför skiljer man i den här tanketraditionen på det man kallar för sociogenes, det vill säga en hel kulturs utveckling, och ontogenes, det vill säga individens utveckling. Alltså en kultur överlagrar kunskaper i sitt så att säga, kulturarv, i sin, genom sina artefakter, genom det vi så att säga, bygger, genom det vi skriver, genom det vi skapar. Och det betyder ju att varje generation behöver inte göra om hela sin kultur sociogenes, utan vi föds in i en specifik historisk epok och kan börja där. Och det är en vansinnig skillnad mellan den här idén och exempelvis von Glaserfeldt, som tycks antyda att det bästa vore nästan om varje enskild student uppfann matematiken på nytt. Va? Så att vi har här att göra med en teoritradition som jag i alla fall är skolad i. Att den så att säga, åtminstone när den liksom börjar nå väst under så att säga, 90-talet, att den då är en motpol till Piagetans konstruktivism och inte en del av detta.
Men så ser det inte ut i den samtida debatten, utan här klumpas liksom vygotskianskt tänkande in med postmodernism som är mycket mer sentida och en massa andra idéer. Så, vi har alltså dessa fyra tanketraditioner, vilka alla använder så att säga konstrukt och ism i någon mening. Vi har en medvetande filosofi som separerar kropp och själ, där man har en idé om att medvetandet konstruerar, medvetandet processar, konstruerar utifrån sina byggklossar som så att säga landar hos oss. Alltså den klassiska kognitiva konstruktivismen. Vi har en idé om att en pedagogisk idé i konstruktionismen som är hemma i Massachusetts Institute of Technology så att säga, och den traditionen, så har vi en pedagogisk överbyggnad av den här idén att yttre konstruktion förstärker inre konstruktion. Vi har 1966 en kunskapssociologisk skola som helt enkelt menar att världen, den kulturella världen, det Poppe kallar värld 3, är konstruerad, är något som vi har skapat själva genom vår interaktion med världen, och därför behöver den inte vara på det sätt som den är. Och sen har vi socialkonstruktivismen, som jag inte vill kalla socialkonstruktivism, och här pratar jag bara om kulturpsykologi då, där idén är att kulturen fanns före oss, vi internaliserar den och använder den i vårt tänkande. Det betyder att sociohistoriska förändringar inte bara förändrar tänkandets innehåll, det förändrar faktiskt tänkandets struktur och processer. Den sista traditionen som aktualiseras i debatten och som inte är då en av konstruktivismerna, ja, men som ändå så att säga får klä skott för mycket av det onda som skolan ibland sägs göra, eller pedagogiken sägs göra, det är då postmodernismen. Och det är naturligtvis fullkomligt omöjligt att definiera postmodernismen. Postmodernismens idé liksom är ju att inte så att säga vara en struktur. Den här bilden skulle kunna, det finns liksom massor med tänkare i den här traditionen. Jag valde den första, Lyotard, som så att säga myntade begreppet, och Foucault som väl är den största, så att säga mest kända av de här. Jag kan inte liksom gå in på vad postmodernism är, men enligt Oxford Handbook of Psychology, så Philosophy, så finns det liksom vissa element i det postmoderna tillståndet som utmärker det. Ett sådant är ett fokus på mångfald, att vi så att säga lever och verkar i väldigt olika kulturella sammanhang, och att detta måste vi så att säga ta höjd för i vår förståelse av världen och de så att säga interaktioner vi har med världen. Det handlar om en destabilisering av identitetsbegreppet, nämligen att vi människor känner inte igen oss i de kategorier som läggs på oss. Vi ser oss själva som är komplexa. Det finns en hybriditet, vi så att säga utvecklas över livets gång och vi konstitueras i samspel och interaktion med andra. Det finns ett fokus på maktanalys, att även i de godaste intentioner ryms asymmetrisk makt, så att människor har olika positioner och så att säga får olika makt att göra saker. Och den här dynamiken är alltid närvarande i formella och informella strukturer av mänskligt liv. Och man är intresserad av språkets performativitet, alltså inte dess betydelse. Och med det avses att man är intresserad av vad språket gör, vad det får för effekt, inte vad så att säga saker, hur det ska uttolkas eller analytiskt förstås, utan vad det får för konsekvenser. Det är också en nominalistisk språksyn, nämligen att bara för att det finns ett begrepp behöver det inte finnas ett ting eller ett objekt, utan så att säga det här ordet kan så att säga snarare vara ett maktmedel för att skapa, göra någonting i den sociala världen. Postmodernism kan inte ses som en filosofi, jag skulle säga att det är en teori om filosofin, där man försöker döda den typ av metanarrativ som jag gör. Alltså en postmodernistisk analys av det jag har försökt göra här under den här föreläsningen, nämligen att ge någon slags tankestruktur, någon slags, att få er att appropriera det här verktyget för att använda det sen när ni i sin tur möter den så att säga svenska pedagogiska debatten.
Det skulle inte, så att säga, en postmodernist säga. De skulle säga så här, att Jonas, du kan inte med professors rätt säga att du står över och kan göra en sån här metanarrativ. Vad du gör är precis samma sak. Din inlaga står inte utanför debatten, den är en del i debatten. Kanske skulle de säga att vad du försöker göra här är att du accentuerar kopplingen mellan vissa typer av pedagogiska arbetsformer och techkapitalismen, ursprunget, kopplingen till MIT. Och vad du gör då är att du försöker, så att säga, förlägga det här som sprunget ur en neoliberal ideologi, vilket oftast ses som en vänsterideologi, och därmed har du gjort en partsinlaga. Så skulle kanske en postmodernist säga, och vem vet, kanske skulle de ha rätt. Vad jag ska bara nämna kort min egen roll i det här. Jag skrev 2016 en bok som heter Lärarens återkomst, och förtydliga liksom lite grann mot den här bakgrunden vad det var jag försökte göra där. Min kritik i Lärarens återkomst är riktad mot det här gänget, alltså den medvetande filosofiska konstruktivismen och dess överbyggnad i konstruktionismen, kanske framförallt den senare. Och här hade vi ju då att göra med en väldigt specifik medvetande filosofi, och som jag sagt så finns det i den här traditionen en kritik och en vändning mot den berättande, undervisande, föreläsande, instruerande lärarrollen. Det vill säga, det finns inbyggt i den här teorin en kritik mot en viss pedagogisk form. Och vad jag gör då är att jag pekar på att det finns faktiskt andra medvetande filosofier. Så jag vill helt enkelt bara göra folk uppmärksamma på det och säga, hej, vi kan inte ta konstruktivismen för givet. Och jag är inte intresserad av mer än att liksom göra den, liksom framföra detta fakta, att du kan liksom inte ta en RTM-position och försanthålla den. Det är en väldigt etablerad teori, vedertagen teori, men det finns andra positioner här. Och det jag framförallt har problem med, ja, det är inte vad konstruktivismen gör, det är vad de hindrar andra från att göra. Det är att konstruktivismen vill göra sig av med instruktion, och jag vill behålla den. Jag vill se instruktion som ett av de tillgängliga verktyg man kan ha i sin pedagogiska verktygslåda. Jag menar dessutom, ska jag säga, att det är en väldigt gott verktyg som kan användas i väldigt många sammanhang. Alltså om man har den här verktygsmetaforen, så kan man ju tänka sig att vissa verktyg är specialverktyg och andra är mer generella verktyg. Och då tycker jag instruktion är ett sådant generellt verktyg, och att det är oerhört synd att göra sig av med det. Svårare än så behöver det inte vara. Men med skoldebattens många aktörer, med skoldebattens alla röster, så tenderar ju de här argumenten att tas upp och landa och göras till olika saker. Några slutsatser då av det jag sagt här. Ja, det första man kan säga är, och om jag inte har fått fram något annat så hoppas jag har fått fram det, är att de kritiska skillnaderna mellan, så att säga, olika sätt att se på relativism, olika sätt att se på konstruktivism, socialkonstruktionism och alla de här begreppen, den detaljnivån förmår inte den pedagogiska debatten att ta upp. Den har inte kunskap och redskap eller faktiskt medieutrymme till att fånga upp det här. Jag ser också väldigt tydligt hur begreppen istället blir politiska i de här sammanhangen. Inte minst när postmodernism kritiseras, så blir det, så att säga, den pedagogiska debatten bara ett exempel på en bredare kritik mot postmodernism som ingår i det så kallade kulturkriget, alltså kritiket mellan konservativa och progressiva värden. Och det betyder att den diskussionen är ju helt rimlig, den kan man ju föra, men man ska inte göra sig illusionen om att det här finns någon slags omsorg om att hjälpa undervisningshantverket framåt. Det är liksom ingen pedagog som direkt hjälps av det här, utan det blir en inlaga på en annan spelplan istället. Jag vill också göra uppmärksamma på detta som jag nämnde. Det är en sak att faktiskt aktivt förespråka en form man själv finner användbar, och det är något väldigt annorlunda att diskvalificera en undervisningsform som någon annan finner användbar. Och
jag uppfattar att det stora problemet och varför den här diskussionen tycks bli så infekterad, ja, det beror till stor del på att lärare som tycker att en viss arbetsform har varit bra att ha i sin verktygslåda har känt sig kringskurna. Att de har fått ett budskap att det här är inte okej, dina arbetsformer är inte okej. Så det är inte så mycket så att säga att man har förespråkat framåt att titta på det här är bra. Utan det har istället sagt, varit liksom en diskussion om gör inte det här. Ungefär som man skulle säga till någon som ska utföra ett hantverk. Att du får inte använda alla hantverk eller alla verktyg. Och då uppkommer en frustration. Och i nästa steg så är det inte bara det, utan då är det så att man dikterar vilka verktyg som man så att säga får lov att använda, och man måste använda en hammare, och då kan ju så att säga problemet som är framför en kan ju vara en helt annan art. Och ofta vet den enskilda undervisaren, pedagogen, detta bättre än röster utifrån. I den här första delen har jag försökt ge er perspektiv på den pedagogiska debatten genom att teckna bilden av en betydligt mer komplex värld bakom de begrepp som flyger likt kanonkulor mellan de olika superhjältelägren här. Förhoppningen är att ni som har lyssnat ska kunna ta er bortanför den här tvärsäkerheten och i möjligaste mån så att säga, se hur liksom vad skillnaden mellan en pedagogisk diskussion går och när det handlar om partipolitiska eller ideologiska syften på en större arena. I nästa del kommer jag att lägga fram argument som ifrågasätter själva den här grundvalen av att ta teorier och omsätta dem i praktiken. Jag kommer att istället erbjuda konkreta förslag för hur man kan ta utgångspunkt i ett mycket annorlunda sätt att tänka kring att, så att säga, ta sin utgångspunkt när man genomför, designar och utvärderar undervisning i olika sammanhang. Tack för att ni har lyssnat så länge. Jag hoppas att jag ser er igen i del 2.